Mr. Moon speaking. Mr. Moon, we welcome you on CNN 3. We are here. 3, right here. So, 9 currently. If you like to get to the bed, we provide you panel from the back of me. Into soft the papa paddler, someone can see. Yes, sir. Yeah, they look there. Det är kanoten när vi paddlar hit med. Nelly letar efter aporna. Vi är på Monkey Island. Nej, Monkey Beach. Vi är på Pippi Island. Men det finns inga apor här. Nelly letar efter apan. Förresten, apa på svenska betyder vadå på thai. Inget regn. Nej. There's a real monkey there. Sorry. Not toy, real.